Nu är vi äntligen igång med det spännande projektet Hybrida museibesök och rum för reflektion. Kristina Toreld, projektledare, står i mitten av Bohusläns museum. Stora takfönster släpper in dagsljus över en flera meter hög båtskulptur i trä. Kristina, som är i 50-årsåldern, har sandrefärgat lockigt hår till axlarna. Hon har en svart tröja med vita, röda, gröna små blommor på. Det är ett projekt som vi på Bohusläns museum har tillsammans med Nordiska akvarellmuseet, Borås museum och RISE och Studio Jux. Loggorna för de olika museerna syns i bild. Vi kommer att kika på hur vi kan ta vara på de här digitala mötena och digitala lärmedel som vi lärde oss mycket av under pandemin, och vi kan få ihop det i den nya tidens basutställningar. Och hur vi kan nå olika grupper, de som inte kan besöka oss alls, de som sitter hemma och de som kommer hit och vill fördjupa sin upplevelse på museet. Alltså jag måste säga att jag tycker det är jättekul. En mobiltelefon fastklämd på en liten fyrhjulad modell, så kallad Robbit, åker runt på golvet. På väggarna syns tavlor av mindre modell hängandes i grupp. Det är ett annat sätt att uppleva rummet på. Birgitta Ålund, museipedagog från Bohusläns museum, sitter nu framför en bärbar dator i ett angränsande rum till Robbiten på Nordiska akvarellmuseet. Blir ju väldigt upptagen med att förstå och orientera sig. Hon är i 45-årsåldern. Hon har stora svarta markerade glasögon och kastanjefärgat hår uppsatt i knut, men mossgrön stor halsduk på sig. I laptopen, tre små robotar styrs omkring inne på golvet i utställningen. Får man sitta en stund med det, så kommer man ju underfund med det. Distansrobotar som man då kan styra till exempel hemifrån, och så kan man besöka en annan plats. Nils Storsvinkels, robotutvecklare på RISE, Research Institutes of Sweden. Som styr roboten så använder man sig av en dator eller en surfplatta. Nils sitter i samma angränsande rum framför sin bärbara dator. Han är i 30-årsåldern. Han har brun kort frisyr. En kofta med mörkbrun bas med ljusgrå runt halsen och ärmuddarna. Och i din webbläsare går man in till en webbsida där man skriver in vilken robot du ska koppla upp dig på. Får du bilden från roboten, så det blir som ett videosamtal egentligen. Robotarna fortsätter längre in i utställningen. Den här typen av forskningsprojekt, de kanske inte syns så mycket utåt, men de har gett väldigt mycket inåt. Alltså vi har skaffat oss digital erfarenhet. Jonte Nynäs, museipedagog på Nordiska akvarellmuseet. Han är i 55-årsåldern med gråmelerad bakåt och uppåtkammat hår. Han har en marinblå skjortjacka. Själv så är jag nyfiken på vad den här typen av teknik kan göra för att skapa tillgänglighet. Han styr roboten via sin laptop. För grupper som kanske normalt inte kan ta sig till ett museum, och att de själva kan vara med och styra sin upplevelse. Inne på Borås textilmuseum. En högre modell av roboten styrs runt och filmar klänningar i olika färger och former inne i glasmontrarna. Alltså det var ju fascinerande, såklart. Lite svårmanövrerat för egen del. Karin Olsson Lindström, museipedagog på Textilmuseet, står framför vita, bruna och ljusgröna hängandes textilier. Är i 40-årsåldern med bruna runda glasögon och brunt hår uppsatt i tofs. Men för alltså en ung person som är van att sitta och hantera liksom tangenter och så och spela, de är ju kvicka som tusan. Det går ju undan för den generationen, så där jag ser inga som helst problem. Personer i projektgruppen står lutade över Karins dator, följer roboten som fortsätter filma klänningarna inne på utställningen. Ja, men vad kul. Nu har vi kommit ytterligare en bit på vägen. Ett tiotal personer ur projektgruppen sitter samlade runt ett stort bord. Men nästa steg nu då, det vore ju spännande att se vad en besökare kan göra som själv tar sig omkring utställningen eller också får, kan röra sig själv helt enkelt, men samtidigt får en visning av det här. Hela projektgruppen följs åt tillsammans in i utställningen för fler robottester. Och vi ser fram emot att få vara med och
prova och kanske vara en del i utvecklingen av den här typen av museiupplevelse. Men då kan det finnas olika spår om det. Kristina Torell, projektledare. En bana eller ett tema eller något utvalt. Mm. Och var ska pedagogen vara i allt det här? Mm. Det är ju en ny situation. Och... Birgitta Åhlund, museipedagog på Bohusläns museum. Så det här att ha ett samtal via en robot. Det är en sak när man är fysiskt på plats och tittar på någonting som man ser. Robit elevtest inne i konsthallen på Bohusläns museum från utställningen Skogens stämmor, målning av Jan-Olof Bengtsson. Ja, eleven väljer då en målning. Hur skulle det kännas om du gick ut här i det här ljusa, tror du? Säger Birgitta till Robitens mobilskärm och pekar samtidigt på ett ljust parti i målningen som hänger på väggen, cirka 1x1 meter. Tavlan är i övrigt i dova färger. Nej, men det har vi ju sett nu, vad spännande det är att de här barnen och eleverna som kör Robit, de får en lekfull ingång till att besöka museet. Kristina Toreld, projektledare på Bohusläns museum. Och de har också uttryckt en vilja att de verkligen vill komma hit. Ha det fint, tack för idag. Hejdå. Säger Birgitta till mobilskärmen på Robiten där hon sitter på huk mellan långa och smala träskulpturer inne i konsthallen på Bohusläns museum. Hon vinkar mot iPhonen som är fäst på Robithjulen och stänger sedan av skärmen. Vi här på Nordiska Akvarellmuseet har ju provat Robit med två typer av verksamheter. Jonte Nynäs, museipedagog, står i Nordiska Akvarellmuseets målaratelje. Vi har provat det med grundskoleklass i Stenungsund och sen har vi provat det med två äldreboenden. Det får inte gå längre än hit, för det är ett rejält tjockt rep emellan, men vi kan köra ända fram. Vad ser ni för någonting om ni stannar där? Robit-test från ett äldreboende på Nordiska Akvarellmuseet. Av utställningen Animal Kingdom. En svart bokhylla med mindre modeller av djur och andra kvarlevor. Vad ser du? Noshörning. Ja, det är mammut till och med. Konstnären, han heter Mark Dion och han har gjort det här konstverket som kallas för The Extinction Cabinet, alltså utrotningskabinettet. Nu har vi styrt den och följer med mig här och nu ska vi titta på det. Alltså vi styr det ganska mycket så. Och det här går också att välja liksom graden av styrbarhet. Hos RISE på Lindholmen, museipedagoger och folk i projektgruppen är samlade i fåtöljer, gula och gråa, i en halvcirkel. Framför en stor bildskärm där Jonte Nynäs fortsätter prata. Vi behöver ju komma upp i höjd, eller åtminstone göra det höj- och sänkbart. Summering av Robit-projektet på RISE, Research Institute of Sweden. Han ville kommunicera. Ja. Blir det någon liksom kommunikation genom det också? Jag är väldigt imponerad över hur många tester. Nils Stor Svinkels, robotutvecklare på RISE. Alla museer har lyckats genomföra och att man ser att någonting man har skapat faktiskt leder till någonting. Utan det är så här det ska gå till, så därför är ju det här perfekt att de nu... Ja. Karin Olsson Lindström, museipedagog på Textilmuseet. Ja, jag kan ju erkänna att början, den kändes ju hjälp, lite panikkänsla. Vad blir det av det här och den här idén, det här projektet? Men nu har det ju gått ett drygt halvår och jag är alltså överväldigad. Ja, man inte är liksom nere på golvet och liksom så här... Lisa Holst, digital pedagog på Textilmuseet. I 35-årsåldern har brunt hår, en parsfrisyr, en tjock pannlugg och blåvit rutig kortärmad skjorta. Så Victoria pratade om det efteråt, att för att hon vill ju ha den här ansiktskontakten liksom. Eller så kan vi lägga till funktioner där en museipedagog. Nils Stor Svinkler, robotutvecklare på RISE. Han testar olika höjder och inställningar med roboten inne i ett teknikverkstad. Är också med i det digitala mötet med till exempel en surfplatta som hon håller i handen. Och man kan dela med sig med extra digitalt material. Alltså att man kunde, så som man kan göra med QR-koden.
Jenny Gillestedt, utställning och programantikvarie på Bohusläns museum, diskuterar med de andra i projektet. Hon är i 35-årsåldern, har brunt hår med ljusa slingor, en vit skjorta, grönvit mönstrad scarf och turkosa byxor. Men att man åker och så laddas det upp och så ska man göra det sitt uppdrag. Så åk och hitta det här. Så att de kan vara mer det här med att köra på museet själv. Men man också... Lovisa Friis Åsum, usability researcher på RISE. I 35-årsåldern, blont axellångt hår uppsatt i hästsvans och svart långärmad tröja. Jobbar utanför med grupper som har speciella behov som sen öppnar upp och så visar det sig att det genererar mer även för andra, att man kan tänka i andra banor när man har sett dem interagera. Jag vill säga att när vi... Karin Olsson Lindström, Textilmuseet. Från barnutesten i jakten på ullhararna på Textilmuseet. Hade en grupp barn som provade, så fick man ju liksom, man fick syn på rummet på ett nytt sätt också med hjälp av barnens iakttagelse via roboten, men också hur vi kan göra nya visningar och äventyr i utställningshallen med robot. Det är så roligt. En av barnen som styr den golvnära roboten har hittat en vit ullhare på cirka 20 cm höjd. Där är det. Jajamän, nu stoppar vi den i korgen här. Det har varit ett tryggt och bra rum för dem att vara i. Kristina Toreld, projektledare på Bohusläns museum. Utveckling och utvärdering av roboten. Jo, men det här projektet har ju varit fantastiskt roligt från början till slut. Vi har fått pröva oss själva och vi har haft väldigt, väldigt tålmodiga fokusgrupper som vi har jobbat med. Jonte Nynäs, museipedagog på Nordiska Akvarellmuseet. Så har ju vi genom den här typen av projekt fått en ganska bra insikt och lärdom i hur man förmedlar digitalt. En teknik som fungerar och vad pedagogen faktiskt säger och gör. Att man behöver göra några tydliga val och sen så behöver vi komma lite längre med tekniken. Nils Stor Svinkels, robotutvecklare på RISE. Den designen jag har gjort till robot för ett antal år sedan. Men en tanke här är ju att det här är bara ett förslag på hur den skulle kunna se ut. Karin Olsson Lindström, museipedagog på Textilmuseet. Jag ser fram emot fortsättningen, för det kommer att bli på ett eller annat sätt. Och alla jag har lärt känna i det här sammanhanget. Och att vi har delat olika erfarenheter. Jag är väldigt, väldigt glad idag. Kristina Toreld, projektledare på Bohusläns museum. Ja, det här är ju bara början, så vem vet var vi landar med nya former av robotbesök, ny teknologi och nya sätt att kunna komma till museet för alla som ska kunna besöka oss. Robit, fortsättning följer. Hybrida museibesök och rum för reflektioner. Eftertext, projektgrupp, Bohusläns museum, Nordiska akvarellmuseet, Textilmuseet, RISE, Studio Jux med stöd från Kulturrådet. Och jag som har syntolkat heter Sassa Myrstrand Jonsén.